Glömmer aldrig en gång när jag var 8 och kommer hem från skolan. Mamma ligger på golvet vid pianot och pappa har sparkat ut hennes framtända. Jag trodde han skulle döda henne. Blodet rann på golvet och jag var stum av skräck. Jag berättade inte för någon om det för jag var vuxen och drogfri. Det var flera tillfällen då polisen kom hem till oss efter att grannarna hade ringt. Men ingen såg mig, mamma eller mina syskon. I arbetet med utan skyddsnät har det blivit tydligt att många utsatts för övergrepp redan i barndomen. När gränserna väl har kränkts fortsätter ofta övergreppen med samma eller nya förövare. Samhället behöver se utsattheten hos flickor, kvinnor och transpersoner med drogproblematik. Sexuella övergrepp och våld hör till vardagen i den här världen. Började mitt missbruk på gatan. Många olika män. Utnyttjad, skitig, oälskad, värdelös, skitiga trosor, äckliga gammal sperma, gamla äckliga pundagubbar, olika saker uppstuckna i slidan, parera psykopater. Gör du inte som jag vill så slår jag ihjäl dig. Låtit mig knullas, inte kunnat sätta gränser, inte vetat hur man gör, inte något värd. Blev med tiden tuffare tyckte jag. Kriminaliteten, fängelsevistelser. Fortfarande den lilla värdelösa tjejen som ingen ville ha. Vi kvinnor i drogberoende är ofta i utsatta miljöer där vi är lovliga byten. Blir jag placerad på en avgiftning eller på ett boende där det vistas både män och kvinnor är risken stor att jag möter min förövare. Det finns otaliga exempel som visar på kunskapsbrist. Det kan vara polisen som hånar vad de kallar en fyllekärring eller sjukvården som särbehandlar vad de ser som en knarkarbrud. Det är ofta socialt välanpassade män som upprätthåller drogberoendet och prostitutionen. Ibland är betalningen pengar, men den kan lika gärna vara tak över huvudet, mat eller droger. Oavsett livsomständighet så har den kvinna som söker hjälp hos myndigheter rätt till stöd och skydd på samma sätt som alla andra. När en kvinna är utsatt för våld och behöver skydd så måste det finnas ett boende där det finns kunskap om både våld och missbruk. När jag var 14 år blev jag inlåst i en lägenhet av en 20-årig kille som våldtog mig hela natten. Under tiden berättade han vilken liten bedrövlig hashfitta jag var. Och därför förtjänade jag denna behandling. När jag äntligen blev utsläppt sa han att jag inte behövde fundera att gå till polisen. Ingen skulle tro på mig ändå. Han hade rätt. Ingen trodde på mig. I uppropet vittnar fler om att inte bli trodda i kontakten med myndigheter. Kvinnorna själv kan välja bort samhällets stöd på grund av rädsla att förlora vårdnaden av sina barn eller rätten till att besöka dem på fosterhem. Det handlar om att ha kunskap om kvinnor i missbruk, om deras utsatthet och deras livssituation. Det är viktigt att möta den utsatta kvinnan där hon befinner sig. Myndigheter får inte förstärka kvinnans trauma.